Okej, det kanske läge att visa den här förbjudna reklamfilmen då. Ja, jag har inte fått sett den än idag, så nej, det är hög tid i så fall. Och lyssna noga på vad Scarlett säger på slutet, den sista replik. Det är det som har gjort att den här reklamfilmen har stoppat. Så det kan ha väldigt mycket att göra med två väldigt, väldigt stora amerikanska läskedrycksföretag. Titta här. Like most actors, my real job is saving the world. Start with plain water, add bubbles, mix in the perfect flavor. Look, a soda that's better for you and all of us. Less sugar, less bottles. If only I could make this message go viral. Whoa, whoa, you doing it, Scarlett. Yeah, you doing it. Changing the world, one sip at a time. Sorry, Coke and Pepsi. Oh yeah, she done it. SodaStream. Det är inte lätt för SodaStream att försöka ta över marknadsandelar i USA från Pepsi och Cola. Det stoppas direkt, herr Breitholtz. Ja, vad fånigt. Det var ju en super. Det var ju jätteroligt. Mm. Jag tror inte ens att det är negativt för Cola och Pepsi. All reklam är bra reklam. Ja. Så att, nej, det där tycker jag borde ha släppt igenom. Och det har så att ett engelskt ölmärke gjort en egen Super Bowl-reklamfilm som är lite häftig. Men de har ju inte råd att visa den i det riktiga där. Man kan slå på den. Men de visar den på jobbet på bryggeriet. Ja, bryggeriet börjar på N och slutar på Castle. Och påminner mig mycket namnet om ett fotbollslag i nordöstra England med svartvita ränder. Om ni verkligen vill få fram vilket öl är, så känner jag att jag gav ganska många ledtrådar där.